Morning. Morning. Hur är läget? Bra. Måndag, ny dag. Ja. In paradise. Livet. Ja. Tavlan hänger kvar. Ja. Ser bra ut. Ja. Fick ändå lite tips på tavlor. Ja, fick du? Ja, men lite så här, ja men det är ändå färg fast ändå väldigt neutralt. Så det kan vi kolla på sen om du vill. För det hade ju funkat för mig. Ja. Får han följa med ner nu eller? Ja, han gör vad han vill när Han han vill vill. vad han vill. Ja. Han är livrädd. Sa vi förra att vi hade bytt namn på honom? Nej, det har vi inte gjort. Vi har bytt namn på honom. Nej, du har bytt namn på honom. Ja, jag tycker det är väldigt kul också. Vi har döpt om honom till Fernet. För han är brun, jävlig, men vi älskar honom. Jag älskar dock inte Fernet. Så han vet att Fernet för dig. Ja. Men nu ska vi gå ner och kolla om vi kan. Vi är ju inne i våran renoverings era. Era. Ja. Ja, tänkte säga aura. Men det är men- ju fel. Så är det, vi har ju bara drygt en vecka kvar till julen och vi försvinner ju hela julen. Ja. Så jag fattar inte varför vi egentligen skulle börja nu när vi har sagt att januari är vårt. Jo, men den här är så liten. Så att det skulle vi faktiskt kunna börja med. Och vi tänker ju med vår toa. Ja. Här är ju då... Fernet. Förlåt. Ser du? Här har man inte fällt ner locket. Ja, men det är ju min toalett. Ja. Nej, men så här ser den ut. Ja. Det är ju relativt fint. Här har jag dock... Alltså har ni kikat in här? Jag tror inte ni kanske har det. Nej, alltså där inne. Jaha. Nej, men det är ingenting speciellt. Det är bara... Där är lite toapapper och sånt. Ja. Men det är ganska Här stort. kommer gömma sig. Ja. Ja, snyggt. Nej, men så tanken är ju att vi bara ska måla om här inne. Jag vill ju byta ut de här. Jag tycker inte de är nice, de här glas. Ska du byta spegel också? Jag vill jättegärna byta Ja, men då byter vi spegel till en rund så att du blir nöjd och glad, men lilla då måste jag gumman. köpa en. Sen skulle man vilja ta bort den här. Ja, då tar vi bort den. Men kan vi göra det? Men klart vi kan göra. Vi gör vad vi vill, det är vårt hus. Ja, men det är ju skitjobbigt att hitta någon ny sån här. Nej, väldigt enkelt. Är du säker? Ja, du går på Bauhaus och så tar du en ny. Okej. Ja. Ja, men det är ju så då. Ja, Men när ska vi åka till Bauhaus då? Då får vi åka till Bauhaus idag. kan vi göra om du vill. Ja, men då gör vi det. Jag kan måla så kan du åka till Bauhaus och välja. Nej, du åker med. Vad äter du på nu? Nu hittar han något gött. Vad äter du på? Ja. Skitsamma. Men här i alla fall gör vi om. Det här, det är ändå svart. Så det här är ändå fine. Det låter får vi vara vara kvar. Ja. Vi kommer ju låta det här vara kvar. Toan är ju ny. Ja. Så det enda som är, det är ju bara måla. Och sen skulle man vilja lägga om det här golvet. För när vi bytte toaletten så blev det så här. Ni kan ju se där. Ja. Så då skulle vi vilja byta liksom golvet. Men det är heller inte prio. Nej. Alltså verkligen inte. Har du sett att folk har ju typ så här, som en liten matta runt toaletterna? Ja. Ni vet säkert vad jag pratar om. Ja. Fy fan vad äckligt eller? Ja, det är väl lika äckligt som att ta bara golv där, eller vad tänkte du? Nej, men en matta, alltså när ni står och kissar, alltså ni killar, ni kissar ju så här överallt. Ja. Då kanske ni kissar på den mattan, det är jätteäckligt. Ja. Ja, men det är i alla fall planen idag. Jag tog med den här för jag tänkte skruva bort de här hyllorna. Jag har ju faktiskt nya, jag kan visa. Jag tänker med de här, de är ju verkligen perfect size också, ser du? Ja. De är ju fina. Jajamän. En sån där och en sån där. Ja. Alltså toppen. Mäktigt. Fan vad bra, de här har jag haft sen förra huset. Det här löser ju vi på typ en eftermiddag. Ja, det borde vi göra. Ja. Kan jag tycka. Och sen, ja men då är det en ny spegel då och en ny lampa som vi skulle behöva. Sen får resten liksom vara som det Man är. skulle vilja göra någonting under där. Eller? Jag skulle vilja ha en kommod, ja. Eller? Men tänker du vi väl? skiter i det. Nej, fast du vet att man kan köpa sådana som man bara ställer dit. En sån kommod. Under. Det finns säkert på Bauhaus också. Ja. Men problemet är de här. Jo men det går nog. Men det är bara att skära ut. Ja, det kan vi också göra. Vi kollar lite sånt då. Det kan ju vara ganska billigt som man bara ställer dit. För folk, det här är ju mer vår gästtoalett liksom. Ja. Men vi kör då. Ja. Kul! Sticker vi iväg. Hello. Vi har börjat. Vi är klar. Nej, skojar. Snabbaste YouTube-filmen. Ja, nej. Nej, men jag tänker ju fokusera på dörrarna också. Hade inte jättemycket häftig grund kvar, men jag tänker jag tar den jag har. Och sen kör vi läggfärgen som jag gjort på den andra dörren och det har blivit toppen. Ja. Så skitsamma, det får bli så. Ja. För då blir det samma färg. Och resterande intäkt nu. Det är intäkt. Jag fick ta lite magasin här på slutet. Ja. För vi trodde att... Rullen var slut. Ja, men det var det inte. Nej. Nej. Han är med. Målarhund. Ja, i alla fall. Vi är redo att kötta. Ja. Lampan ska vi... Den får vara kvar så länge för annars ser vi ingenting. Nej, vi har faktiskt inga bygglampor på stativ. Så det blir... Nej, och jag har inte hittat någon typ av sån här kommod heller. Så det finns någon på Bauhaus. Ja. Men jag får kolla det sen. Vi tänkte ju att det är onödigt att åka och shoppa nu. Riv inte upp det där Nej, nu. Charlie, vi är precis tejpat. Ser du inte att vi har gjort det?
Jag förstår ingenting. Nej. Men vi kämpar på med det. Vi ska måla den dörren och jag tänker samtidigt måla den här dörren. Så har vi liksom målat alla dörrar i huset. Ja. Det känns också skönt. Det gör ju så stor skillnad. Det gör det. Så nu sätter vi igång och målar helt enkelt. Det gör vi. Det är lite klurigt att ha 2 pers där inne. Så det får ju bli du där inne just nu. Och jag målar dörrarna, eller? Ja, så får vi göra. Jag tänkte på det. Då skulle inte vi Bauhaus någonting nu. Nej. Vad tänker du då? Nej, jag tänkte om du ändå skulle köpa häftgrund. Nej, jag har lite. Så jag gör att det räcker. Ja. Jag hade ingen grund på de andra dörrarna. Nej. Och så det är fine. Det går ändå. Det är väl att nu har jag ändå målartvättat och slipat lite grann. Alltså ruggat dem lite. Och det som kan bli när man kör väggfärg är ju inte optimalt. För den nöts ju av snabbare. Så när du kommer åt och liksom så. Men då tänker jag att då får vi bara måla på. För nu har vi ingen snickerifärg i den färgen. Nej. Så vi kör på det. Ja. Och vi får ju hela tiden så är Charlie rumsren. Och jag säger alltid, ja men typ. Ja men jag skulle säga ja. Alltså vilka jäkla korvar. Jag vet, men han åt precis. Och han var ute och kissade bara. Ja. Men alltså jag skulle säga ja. Han är rumsren skulle jag säga. Boven i dramat. Men vad äter du på nu då? Förstår du? Nu när man ska ta honom när han äter för någonting. Kolla på det här. Ja. Charlie, kom. Nej. Åt du upp det? Ja, ja men du ska busa. Ja, du ska busa. Vad heter det där? Ja, hitta något annat att äta på. Ja. Ja. Nej, Ska vi binda fast honom? Nej. Nej. Låt han, alltså, han får vara med. Han får bara känna hur det är liksom. Jaha, jag hann inte längre så här innan jag behöver hoppa in på mötet. Ja. Schysst. Nej, men jag får hoppa in och måla lite där. Ja, jag vet inte hur länge mitt möte tar. Nej, och jag har inte så mycket häftgrund kvar Nej. alls. Så att jag försöker ta den sista biten av färg här nu. Ja. Men det är så här det är liksom när man renoverar och jobbar samtidigt och har en hund. Alltså, Så är det. Ja, men nu måste jag sluta. ja, kör hårt. Hej. God morgon. God morgon. Du var uppe med tuppen och började måla. Ja, alltså jag skulle gått upp ännu tidigare. Men Ja. jag råkade försova mig lite. Ja, men snyggt. Klockan är inte ens 7. Nej. Bra jobbat. Hur går det då? Det går bra. Jag kände att jag ville göra en omgång till nu. Så jag kan göra en omgång till ikväll. Så är de klara. Smart. Men vadå? Då har du målat 3 varv? Ja, jag tror att det behövs 3 varv på de här dörrarna. Ja, mycket Det mer. gjorde det på de förra i alla fall. Ja. Men jag ska kolla efter 2 gånger nu. Jag körde ju ändå, jag hade inte så mycket häftgrund kvar. Nej. Så vi får se. I alla fall här runt fönstret behövs 3 gånger. Ja. Magnifik. Magnifikt, men du är klar eller? Ja, jag blev klar igår kväll. Men kolla då hur det blev ifall att det liksom är något som fattas. Jag vill inte. Nej. Jag tänker att det är good enough. Eller? Ja, men bara det inte är liksom lyser igenom. Alltså nu var det ju ganska vitt där från början. Ja. Alltså, så jag tror att det är safe. Men det är alltid bra att kolla lite. Det blir så mörkt här nere. Du rev ut lampan också. Det sa vi inte. Nej. Nej, du var trött på den. Jag var trött på den. Så jag tänker att vi Ska köper köpa en ny idag. Ja. Vi köper spegel idag. Jag har köpt spegel. Du har köpt spegel. Och så har vi hyllor. Och Ja. det ska sättas upp idag. Men jag skulle vilja ha någonting på den här väggen också. På den väggen? Ja, och den väggen. En tavla där typ. Och så en små plock där eller någonting. Ja, en hylla där är inte så bra för då kan du knappt ställa dig från tavlan. Vi får kolla. Vi måste planera lite hur det ska vara. Alltså jag tycker ju Hylla bakom kanske. less is more är ju Ja. lite min. Men vi kämpar på. Det gör vi. Så får ni hänga med i eftermiddag när vi hänger upp grejerna. Hade du kollat ut en lampa eller? Ja, det finns en på Clas Ohlson. Perfekt. Så, det var och handlade. Det var jag. Och jag har Snyggt. gjort en ansiktsbehandling. Där har vi inget smink nu. Ja, hur känns det? Laxsperma i ansiktet. Ja, jag har gjort nålar också. Du vet, man trycker in laxsperman och en sån här
För mina pigmentförändringar i huden. Vilken djursperma hade varit värst att ha i ansiktet? Men oj, jag vet inte. Alltså, Så häst eller? Ja, men hästsperma. Det känns så jättemycket. Annat samtalsämne. Vi har köpt en lampa. Frågan är om vi kommer kunna sätta ihop den här. That's the question. Eller om vi måste ringa Kalle. Nej, men det borde vi kunna göra. Men vi ringer alltid Kalle. Kalle, det känns som att så här... Kalle! Nej, men han kommer inte hit förrän vi samlar ihop jättemycket. Och vi behöver lampan snabbt. Ja, men då får vi försöka lösa det här utan att få en stöt. Alltså jag kan inte liksom garantera det. Nej. Men vet du vad? Vi låter Charlie slicka på kontakten först så ser vi. Ja. Ja, men gött, ganska snygg lampa eller? Eller hur? Ja. Alltså 399 kronor tror jag på Clas Ohlson. Mäktigt. Jag höll på att kolla på tavlor här också. Ja. Kanske hittade något bra. Vi får se. Ja, vi får se. Okej, men Har vi någon annan tavla vi skulle kunna slänga upp? Ja, annars? men det tror jag. Nu Mickis. Ja, den är inte helt spikrak, men den är liksom, den är där. Ja. Fy fan. Nej, så jobbig var Ja, men alltså kolla instruktionen. Bara den här, då tappar jag det. Då är det tappat. Jag ser ju inte. Jag börjar bli gammal. Nej, men alltså du har ju tappat mig. Man bara, ska det vara, alltså vi ska få upp en lampa på väggen och det är alltså 2 A5-sidor med hur du ska, alltså det är ett skämt. Ja, det är ett skämt. Man gör en lampa och man bara stoppar. Jättemärkligt att det så här, det är inte jättestort här. Alltså det var ju också en billig lampa. Och ljuset var ju inte magic. Nej, det var ju inte toppen. Nej. Men it works. Så Ja, men det funkar. Alltså det är ju bra ljus här inne. Det är det. Tidigare har det inte varit så bra ljus. Ja. Sen är det ju jättenackdel om du ska stå och sminka dig här. Så får du ju liksom väldigt mycket, alltså det gillar man inte. Nej. Men det skiter väl jag i. Jag ska inte heller sminka. Nej, jag ska inte stå här. Nej. Okej, men då kör vi nästa del då. Då är det spegel upp. Den här som du har sprayat så fint ska upp. Ja. Så vi kör igång med det. Sen ställer vi ordning. Jag hittade en tavla. Ja. Som bara stod i fönstret och skräpade. Och den passar ju ganska bra också. Ja. Måste jag säga. Men alltså jag vet Honey, inte om your den är soul för is stor. golden. Det borde vara your soul is brown. Men är den för stor eller? Den är lite för stor. Är den det? Ja. Nej, jag vill ha en mindre tavla. Ja, okej. Jag vill typ ha en sån här hund eller typ en buffel Ja, men jag har som en sitter på liten, toaletten jag har och en läser liten, tidningen. ja, jag har en liten tavla där uppe som vi kan kolla. Men jag tror att den är för liten. Vi hade behövt liksom en size. Ja. Men då har ju jag de här då. Jag visade dig sist. Kolla vad fint det här är. En drömgrej hade ju varit att få upp flera här, men det går inte. Den får inte plats. Så jag vet inte vad jag tycker om att ha en hylla här. Nej. Nej, men här ska vi ha. Tänker jag. Ska vi? Det är 100%. Okej. Och spegel. Ja. Fan vad det ringer till mig hela tiden. Vad är det? Herregud, så poppis. Jag är med hela tiden också. Vad fan vill hon nu? Känner du dig stolt? Va? Ja, men Va? ändå. Va? Jag vet inte, vi tog så billiga medel. Vad kan det här ha kostat att göra den här? 500 spänn? Ja, inte nej, ens, eller? ja, men typ. Men ändå. Ja, i och för sig med lampan. Ja, Det har du rätt i. alltså lampan är inte jättesnygg, men den är heller inte ful. Nej. Den är bättre än den förra. Spegeln var ju en extremt billig variant, 79 kronor på Rusta. Ja. Den här är ju fin. Ja. Men då gillar jag inte riktigt skruvarna som sitter här. Men en tavla satte vi upp. Ja. Fick till det. Den här blev jättefin. Oj, nu ska jag dammsuga den här också. Den här blev jättefin faktiskt. Ja. Det var ju den vi hade i liksom vitt förut. Men overall, alltså nice. Så det Ja. är väl inte världens bästa finish liksom. Alltså som det här. Det här skulle ju spacklat snyggare och liksom så. Men vad fan. Alltså good enough. Nu är det gjort. Nu är det gjort. Det här behöver vi inte skämmas över. Nej, det är skönt att säga. Vi snackade lite om vad vi gör med golvet, men farsan har koll på det där. Ja, så vi ska lägger höra in med någon ny matta som är lite ljus. Alltså typ så här lite beige. Eller någonting tänker jag. Ja. Alternativt fejkträ liksom. Jag gillar ju så här 3D-printade plastmattor. Så Ja, att det liksom, ser ut som att det är så här. Men vill du bo Ja, men i en ungkarlslya? Men tänk om du går in här. Så ramlar du ner. Woo! Ja, du ramlar ner. Ja, men eller lägg att det är så här hajar. Nej, men sluta. Alltså jag får panik. Alltså vad är detta? Det är coolt. Tycker du det på riktigt? Det är coolt. Är du liksom 15 år? Nej. Nej men det är helt otroligt. På riktigt tycker du det? Ja. Att vi ska ha hajar där? Ja. Alltså du är helt på riktigt Fan, nu. det var coolt. Valle hade tyckt det var hur ballt som helst. Ja, men Valle är också 9. Ja. Ja. Något behöver vi göra med golvet i alla fall. Så Uno, hjälp oss.
Och så får ni rösta om vi ska ha 3D-printad Det kommer ej plastmatta. ske. Alltså det kommer ju inte ske, älskling. Tänk om det är 70% som väljer. Då gör de ju det för att de typ vill se hur det ser ut. Alltså, Ja, och det kommer se fett ut. nej, det kommer inte se fett ut. Helt otroligt. Ja, men det här får vi låta ligga kvar. Jag har en vända kvar på dörrarna. Ja. Det ska jag göra ikväll. Och sen så den här kanten av det lämnar jag till så att vi ska fixa det här rummet. Helt rätt. För då häktar vi av dörrarna och kan göra det mycket lättare. Så det är där vi är nu. Men jätteskönt. Sen är det där rummet som liksom stör vyn. Alltså får man bara kika in där får man ju liksom... Ja, jag kräktes. Ja, alltså man vill kräkas. Men det där är en större investering, Micke. Så vi måste verkligen tänka Jag igenom vet, vad vi jag vet. vill göra och sådär. I know. Ja, nu En sak taget. sminkar vi grisen med de här sakerna. Ja. Jag tycker hela det här rummet blir ju först. Och det gör vi ju. Det börjar vi med i mellandagen. Ja, när vi kommer hem. Ja. Och det ska bli jätteintressant för så bra som hallen blev. Alltså det är bara det här taket. Det här gör så jäkla mycket att bara få bort den här liksom fjällstugan känslan. Ja. Sen är ju de här väggarna är ju målade. Det har ju han målat här. Ja. Med typ gult. Så att de har ju antagligen svalt ganska mycket färg. Hoppas det. Ja, jag hoppas också det. Men vi kämpar på. Är det något vi gör så är det att kämpa. Det gör och vi. kul att ni tittar. Ja, det är det faktiskt. Ja. Och i nästa avsnitt så vill jag fixa en matta till hallen. Det är jättemånga av er som har skrivit, har jag sett nu på Instagram i alla fall. Så tack för alla tips. Alltså ni gör ju så att vi kan liksom gå framåt det där. Har skrivit att man kan köpa liksom hallmattor, ni vet som man går in på. Som tål att bli blöt och smutsig, som, ja, allt sånt. Kan man köpa på meter på Bauhaus. Så jag vill åka dit imorgon. Så filmar vi det såklart. Och så kan vi bara täcka hela hallen i en sån matta. Ja. Jag tror att det kommer bli helt fantastiskt. Ruggigt. Och då har vi även kvar korken under. För jag har ju hört också, det var någon som skrev att kork är liksom, det kommer vi se mycket av nu för tiden. Ja. Det kommer tillbaks igen. Är det så? Men jag Fan, skiter då är vi egentligen- i tiden. Jag vet, men jag skiter egentligen lite i det för att det stör mig. Alltså jag mår lite illa av att kolla på det där golvet. Jag fattar. Ja, så en beige matta där, alternativt svart. Jäklar vad du surrar nu. Nu säger vi hej då. Ja, hej då.